Så vi var in på att om vi vecklar ut en cylinder, vi får en rektangel som är markerad här och sen får vi två cirklar. Men just nu vill jag fokusera bara på den delen som är en rektangel. För det är det som motsvarar då mantelarea. Hur ska man tänka nu kring hur man kan beräkna mantelarea? Ett sätt att gå vidare är att man ska ta reda på hur lång denna delen av rektangeln är. Och vi får redan en ledtråd härifrån eftersom cirkelns omkrets där, som vi ser här, den motsvarar den här längden av etiketten. Och när man har kommit fram till att man ska jobba med cylinderns mantelarea, då är det så att vi vet att omkretsen, cirkelns omkrets, är lika med pi gånger diameter. Så etikettens längd är lika med pi gånger diameter eftersom den motsvarar cirkelns omkrets. Alltså den här cirkeln där nere. Är det samma där också. Men just nu fokuserar vi bara på den delen som är rektangel. Och här har vi höjd med bokstav H. Så här har vi höjd. Det betyder att om man ska räkna cylinderns mantelarea, då ska man först ta reda på omkrets av cirkeln där. Och det är pi gånger diameter. Och sen ska man multiplicera med bredden där som motsvarar cylinderns höjd. Men det kan vara bra att man förstår att ibland en formel som man använder kan man också justera vid behov. Till exempel eftersom diameter är 2 gånger r, då kan man också skriva om den här som 2 gånger pi gånger r gånger höjd. Eftersom diameter är lika med 2 gånger radie. Okej? Okay? Så att i vissa formelblad kan det stå 2 gånger pi gånger r gånger höjd. Men det är samma som pi gånger diameter gånger höjd. Nu tänkte jag att vi kan titta på en fråga som vi kan svara på tillsammans. Så här har vi en cylinder. Det är liksom att man har en cylinder och sen man vill täcka mantelyta med. Det är liksom att nu har man en cylinder och sen man håller på att täcka det med en etikett. Det är det man håller på med här. Okay? Så etiketten sitter inte fast än i den här på den här cylindern. Okay? So we are trying to put the etiquette on the cylinder. It's not there yet. So frågan är beräkna etikettens area. So our goal is to find the area of the green part, which is called the etiquette, the thing you wrap around the cylinder. Okay. Previously, we have established that the area
of this etiquette is equal to P times diameter times the height of the cylinder. Or we can also use P multiplied by radius times P times height. Okay, it's the same thing. It's the same thing because 2 times radius is the same thing as diameter. So we can actually use any of those any of those two formulas. Now, what do we need to know before we can calculate the area of the etiquette? Vad måste vi kunna för att vi ska kunna beräkna etikettens area? Ja, vi behöver bara köra med formel. Men det kunde ha varit att man fokuserar först på att hur lång är den runt burken? Alltså att man kanske vill räkna om krets först. Men om man ska bara räkna etikettens area, då kan man bara tillämpa formel. Så area därför är lika med. Vi kommer använda P som ungefär 3. Okay? We are going to use P as 3. It could have been 3.14 as well, but let's take it as a 3. Okay? So P is equal to pi is 3. Diameter is 6 and the height is 12. So, but we were not given this as 6, but we can calculate it because the radius, alltså radie, är lika med, den radie som man ser där är lika med 3 cm. Då är diameter lika med 6 cm. Så P gånger diameter gånger höjd. P times I times the P times diameter times the height. So you have 18. 3 times 6 is 18. And then you multiply by 12. So if we do that, we get 216. Not forgetting the unit. The unit here is a centimeter, square centimeter. Ja, någon frågade mig om jag kan lära så här procentränta. Det kan jag göra, men det kommer inte bli på samma dag som jag kör den, utan den där kan vänta. Okej, det finns andra saker som jag vill verkligen lyfta fram innan jag lämnar den frågan. I would like to talk about other things before I leave this question, because you can have a question like, how long is it round this cylinder? Hur lång är det runt? Hur långt är det runt? Alltså cylinder. Vad jag gjorde med att beräkna areat, jag har liksom, istället för att räkna om krets först, jag har liksom bara kört direkt med formel. Men om det står hur långt är det runt cylinder, det betyder att du ska beräknas omkretsen. Så du ska säga att omkrets är lika med pi gånger diameter. Vi har bestämt att använda 3 som ett värde för pi. Det kunde ha varit 3,14. Men om vi använder pi, då kan vi multiplicera med diameter som är 6. Så det är 18. Det blir då 18 centimeter. Det är 18 centimeter runt cylinder. Om man skulle backa bandet lite, om man vill räkna omkrets när man räknar etikettens area. Och sen det var en fråga om
vilken geometriska form av etiketten. Alltså etiketten har rektangelform. Den är rektangel i form. Och det betyder att det var en rektangel som alltså om längden som 18 centimeter och höjd som 12 centimeter. Så apropå frågan om vilka mått av etiketten, då är det 18 gånger 12. Som är egentligen det som gav oss etikettens area. Nu ska vi titta på hur man kan hantera cylinders begränsningsarea. Katie Skin Doctor, good evening to you. Så nu tänkte vi titta på hela cylindern. Så när det gäller cylinders begränsningsarea, då måste man ta inte bara cylinders etiketten som jag precis tittar på. Då måste man också hantera locket och botten. So talking about what we call the total surface area of a cylinder, we are not only going to look at the etiquette around it, we're also going to look at the cover at the top and the bottom. Then we have the total surface area of a cylinder. Total surface area. So we have the locket, the top, and we have the bottom, and then we have the etiquette. Det betyder att om man ska beräkna area eller begränsningsarea eller begränsningsyta, då måste man hantera typ 2 eller 3 saker om man tänker på den här. Att nu kan jag kalla den här för den första, och den här för den andra, och den här för nummer 3. Att man då räknar area av 2 cyklar och area av etiketten eller mantelarea. Så tidigare har man lärt sig då att area av en cykel är P gånger R eller P gånger R upphöjt till 2. Och den är också P gånger R upphöjt till 2. Och alldeles nyss har vi lärt oss att etiketten kommer vara P gånger diameter gånger höjd. Så det är 3 saker där. 1 och 2 är lika. Så man kan göra det en gång och multiplicera med 2. Och sen man tar hand om mantelarea. I den enklaste form, då kan man räkna area av
cirkeln multiplicerar med 2 och sen area av mantelarea. Så man adderar ihop dem. Men på ett annat sätt, man kan också tänka att man egentligen kan addera de två cirklar tillsammans. Alltså area av 1 plus area av 2. Och sen man kan addera med den. För den här är samma som 2 gånger pi gånger r gånger o. Om man kollar på den här videon sen på YouTube kan man bladra tillbaka och kolla på när vi har sagt att pi gånger d, diameter gånger h, som är mantelarea, är egentligen lika med 2 gånger pi gånger r gånger o. För att 2 gånger r kan ersätta diameter där. Okej? Så man kan räkna ihop så här för begränsningsytan. Men det finns något som man kan också göra med här. Speciellt när man jobbar med faktorisering. Genom faktorisering kan man förenkla det här arbetet. Eftersom vi kan se genom faktorisering, först kanske genom förenkling och sen faktorisering. Först genom förenkling och sen faktorisering. Okej? Så jag tänker anteckna genom att förenkla. Och att faktorisera kan man förenkla den här cylinders begränsningsareas formel. I så fall, om vi förenklar de första två delarna, då får vi två stycken. Vi får två stycken, alltså två stycken pi gånger r upphöjt till 2. Det blir två stycken om man förenklar dem. Och sen plus den här då. Så först att man förenklar och sen man kan nu faktorisera. För vi kunde nu se att 2 gånger pi gånger r är gemensam faktor. Så vi kan bryta ut 2 gånger pi gånger r för att få r plus h där. Så det betyder att man kan beräkna begränsningsarea med den här förenklad formel. Men det är inte fel om man gör alla de här tre saker och sen man adderar ihop. Vi ska titta på en fråga alldeles strax. Så vi har frågan på tavlan nu. Thank you so much for the roses, Bilan. Thank you so much. Thank you for sending roses. Thank you so very much. Beräkna burkens volym. En anledning varför jag vill göra volym tillsammans med den här begränsningsytans area är för att man ska se att det är inte samma begrepp, att man ska inte ens blanda ihop dem. Nu har vi pratat om cylinders begränsningsarea. Vi har kommit fram till att hur man ska beräkna begränsningsarea. Och jag har kommit fram till, eller jag har delat med mig en förenklad variant av begränsningsarea. Total surface area of a cylinder. Så nu ska jag visa hur man räknar burkens volym för att vi inte ska blanda det med begränsningsarea. För det är två olika begrepp. Först man ska känna till formel för volym. Som beskrivs som basytan
multiplicerar med höjd. Och i den här frågan, då har vi inte fått vad basytan är. Då är det vi som ska beräkna basytans, för basytan är area, det betyder area av botten där. Okej? Så hela den här, kanske jag har den här fall. Hela den här bottenytan. Så den ska vi beräkna. Och det påminner oss om area av en cykel. Så basytan B, den motsvarar area av en cykel. Cykelns area. Och det är lika med pi gånger r gånger r. Och jag har sagt hela kvällen att vi kommer använda pi som ungefär 3 för att underlätta lite där. Så om vi använder pi som ungefär 3, man får gärna använda 3,14 om man vill, det är okej. Men vi kör 3 hela kvällen. Så pi är ungefär 3. Och i den här bilden, då är det så att diameter är lika med 7 centimeter. Jag kan visa åt sidan. Så diameter är lika med 7 centimeter. Så kan vi beräkna radie. Och det kommer att bli 7 delat på 2 som är 3,5 centimeter. Så radie är 3,5 centimeter. Så gör vi 3,5 där gånger 3,5 igen. Så vi ska multiplicera 3,5 gånger 3,5 gånger pi som vi har sagt ska vara 3 ikväll. Det är 36,75 kvadratcentimeter. Så det vi har räknat nu är bara basytan som motsvarar area av botten där. Nu kan vi beräkna volym av cylinder. Det blir då basytan som är nu 36,75 multiplicerat med höjd som är där som är 12,5. Kom ihåg att den här nu, jag kan visa enheten, kvadratcentimeter gånger 12,5 centimeter. Så när vi får svaret sen, vi måste komma ihåg att enheten kommer vara kubik centimeter. Okay? So when we get our answer, it's going to be cubic centimeter. What I'm doing here is to calculate the volume of the cylinder by just applying the formula that says we calculate first the area of the base and then we multiply by the height. We have not been given the area of the base, so we have to calculate it. And the base looks like a circle. So the area of a circle is pi times r times r. For all the calculations tonight, I'm using 3, not 3.14. So P is 3, and the radius here will be 3.5, because the diameter is 7, so the radius is 3.5. So 3 times 3.5 times 3.5, then we get 36.75. This dot here is multiplication in Sweden, okay? And that is 3.5. It's written as 3,5 in Sweden. Okay, so the area of the bottom is 36.75 quadrat centimeter, square centimeter, and then we multiply by the height, which is 12.5 centimeter. So the calculation we're going to do now is going to give us the volume of the cylinder, 36.75 times 12.5. Then the volume will be
around 459.4 cubic centimeter, but I'm going to approximate it to tens, so that will be approximately 460 cubic centimeter. Så det blir ungefär 460 cubic centimeter om man avrundar till 10-tal. Okej? Då har vi räknat volymen. Nu går vi till begränsningsytan. Och eftersom den här lektionen kommer vara... thank you, Bilantu. Eftersom den här lektionen kommer vara på min YouTube-kanal. Den är inspelad och det kommer inte vara något som redigerar, utan det jag säger nu kommer ni få höra på YouTube om ni kollar sen. Jag har redan förenklat begränsningsytans area till just den här. Så 2 gånger pi gånger r och sen r plus h. Den här förenklad variant ger dig exakt samma result om du gör pi gånger r på ditt 2 plus pi gånger r på ditt 2 plus 2 gånger pi gånger r gånger h. Så den här beräkningen som man kan göra i 3 steg kan man också göra med den här förenklad formel. Det är exakt samma. För jag visade tidigare att genom att förenkla den här, du får 2 stycken 2 pi r på ditt 2 och 2 pi gånger r gånger höjd. Okej, och sen 2 gånger pi gånger r blir det som man bryter ut och sen man får r plus o. Så det är därför vi kommer att köra den där formeln direkt nu. Så pi är lika med 3 har vi sagt, så vi har 2 gånger 3 gånger, och sen har vi också räknat radie som 3,5. Och sen har vi radie igen, 3,5 plus 12,5. Så vi kommer att köra, vad blir det då? 15, 16, eller hur? 3,5 så vi måste multiplicera allt den här med 16. Så 2 gånger 3 gånger 3,5 gånger 16. Okej? 2 gånger 3 gånger 3,5 gånger 16. 336. Och när man räknar area, du ska ha, vad var det nu? Du ska ha kvadratcentimeter. När du räknar volym, du ska ha kubikcentimeter. Eftersom vi har centimeter. Om det var meter eller decimeter, då får man använda respektive kvadratenhet eller respektive kubikenhet. Så begränsningsytans area, snabbaste vägen är att använda förenklad formel. Och med den där kommer jag till slutpunkterna. På YouTube-kanal ger oss denna nästan 30 minuter undervisning. Definitivt är det längre, men jag fick skära lite mitt emellan. Så den här videon kommer jag lagt upp på min YouTube-kanal. Om man är intresserad kan man kolla där. Jag är helt säker att det finns också från tidigare liknande, men den här blir också extra. Så vi kommer fortsätta en stund till på TikTok-kanal, men jag avslutar nu på videos som jag ska lägga på YouTube. Så tack för att ni tittar, ni som kollar på den här på YouTube, och jag hoppas att ni kommer tillbaka eller
Skicka önskemål, vad vill ni gärna se på grundskolematematik och kanske några matte på matte 1, 2 eller 3. Okej, hej så länge.